Då får vi välkomna varandra till gudstjänst här i Karlstad domkyrka. Och vi firar högmässa på tredje söndagen i fastan. Och temat idag det är kampen emot ondskan. Vi säger välkommen till er som är här i kyrkan och till er som följer oss på digital sändning. Och då kan jag ju berätta redan från början. Ni som följer gudstjänsterna på digital sändning på TV så kommer de här sändningarna att upphöra. Och då fortsättningsvis så ska man se programmen på glimt.tv på datorn eller på pastoratets hemsida på datorn. Så det blir lite nyordningar att lära sig. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1363, 1365 i psalmboken. Och vi kommer att samla in en kollekt som idag är en rikskollekt och den går till ACT, Svenska kyrkan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Då ska jag läsa en lite kortare version av kollektvädjan. Trots att jordens resurser kan räcka åt oss alla lever miljontals människor i fattigdom, hunger och förtryck. Dagens kollekt går till ACT Svenska kyrkan. Låt oss dela lika så räddar vi liv. Och så tackar vi för eran gåva. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att ni får ta emot brödet i handen och sen själv doppa det i vinet. Om du inte vill ta emot bröd och vin så går det bra istället att lägga en hand på vänster axel som ett tecken till prästen och då får du en välsignelse istället. Våra oblater är glutenfria och vinet alkoholfritt. Och då ber vi. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort från honom och vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför ge ord åt vår synd och skuld och med frimodighet möta Gud i förtröstan på Guds kraft och nåd. Låt oss be. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Och Gud som är oändlig i sin kärlek älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Gud, som är vår tillflykt när ondska och vanmakt drabbar oss. Vi ber om vishet, läkedom, mod och styrka. Att i ditt namn bekämpa det onda och tro på dina möjligheter. I Jesu namn. Amen. Jag ska läsa inledningen till dagens gammaltestamentliga text. Herdepojken David gick med mat till sina bröder som befann sig vid
Terebintdalen, redo för strid mot filisterna. Filisten Goliat hade utmanat israeliterna på tvekamp, men ingen vågade anta utmaningen. David fick då kungens tillåtelse att slåss för Israels räkning. Kungens rustning tackade David dock nej till. Den var alldeles för stor och tung för David. Istället valde han de vapen han var van vid. Och så läser vi från första Samuelsboken, 17 kapitlet, verserna 40-50. Han tog sin käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade dem i sin herdeväska, sin ränsel. Med slungan i handen gick han emot filisten. Filisten kom allt närmare med sköldbäraren framför sig, och när filisten fick syn på David fnös han föraktfullt åt honom. Det var ju bara en ung pojk, ljushylt och vacker. Tror du att jag är en hund eftersom du kommer emot mig med käppar, frågade han. David svarade: du kommer emot mig med svärd och spjut och sabel. Jag går emot dig i Herren Sebaots namn, han som är Israels herrars Gud och som du har smädat. Idag ska Herren utlämna dig åt mig. Jag ska fälla dig till marken och hugga huvudet av dig. Så ska hela världen förstå att Israel har en Gud, och alla här ska inse att det inte är med svärd och spjut som Herren ger seger. Så lyder Herrens ord. Min hjälp kommer från Yeah.
Brevet till församlingen i Efesos innehåller många råd och anvisningar för hur det heliga bör leva. Vi läser från Efesierbrevet kapitel 5, verserna 1-9. Ta Gud till ditt föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek så som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv för vår skull som en offergåva. Ett välluktande offer åt Gud. Otukt och annan orenhet eller själviskhet får det inte ens vara tal om bland er. Det anstår inte det heliga. Inte heller oanständigt, tanklöst eller lättsinnigt tal. Sådant passar sig inte. Utan bara tacksägelse till Gud. Ni vet ju mycket väl att ingen kan få del i Kristi och Guds rike om han är otuktig och oren eller självisk, alltså avgudardyrkare. Låt ingen lura er med tomma ord. Det är sådant som drar Guds vrede över olydnadens människor. Och därför ingenting med dem att göra. En gång var ni mörker, men i Herren har ni nu blivit ljus. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Vi öppnar våra hjärtan och hör dagens heliga evangelium. Jag läser från Lukas evangeliets 11:e kapitel. En gång drev Jesus ut en demon som var stum. När demonen for ut började den stumme tala och folket häpnade. Men några sa, det är med demonernas första Belsebul som man driver ut demonerna. Andra ville sätta honom på prov och krävde att få se ett tecken från himlen. Men han visste vad de hade i tankarna och sa, varje rike som råkar i strid med sig självt blir ödelagt och hus faller över hus. Och om nu Satan råkar i strid med sig själv, hur ska hans rike då kunna bestå? Ni säger ju att det är med Belsebul som jag driver ut demonerna. Men om jag driver ut demonerna med Belsebul, med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? De kommer alltså att bli er dom. Men om det är med Guds finger jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. När en stark man vaktar sin gård med vapen i hand får hans ägodelar vara i fred. Men kommer det en som är ännu starkare och övermannar honom, tar den mannen ifrån honom alla de vapen han litade på och fördelar bytet. Den som inte är med mig är mot mig, och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden lämnar en människa vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på. Hittar den ingen, säger den, jag vänder tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den så kommer och finner det städat och snyggt, går den bort och hämtar 7 andar till som är värre än den själv. Och de följer med in och slår sig ner där. För den människan blir slutet värre än början. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Alleluia.
Hjärtat klappar hårt och jag vaknar med ett ryck. Ibland så känns det som om mina orena andar är som mest högljudda i själens dunkla natt. De timmarna då hjärnspökena påminner mig om varje misstag jag har gjort. Varje gång jag har gjort bort mig, varje gång jag har tappat taget, vid varje tillfälle jag har känt mig dum, värdelös, ful eller totalt misslyckad. Och flämtande ligger jag kvar i sängen, medan ångestdemonerna tycks hugga i hjärtat. Så känns det. Har jag tur så somnar jag om, men inte alltid. Som tur är så händer inte detta så ofta. Mer och mer sällan ju äldre jag blir faktiskt. Numera kanske ångestdemonerna yttrar sig som en liten inre anklagare ibland. Alltså ständigt lite påminnande om att jag inte under några omständigheter får glömma att jag är värdelös. Ett kryp, en liten mask, inte en människa, hånad och föraktad av en var, som kung David skrev i Psaltaren 22. Nej, jag tror inte att ångest och dålig självkänsla är orena andar och belsebular. Men i våra självanklagelser så kan det kännas så. I våra känslor av osäkerhet och utanförskap, det känns det som att de bor. Lömska och skoningslösa gör de sig påminda om allt det där som Jesus inte är. Jesus finns ju också där mitt i vår kamp. Mitt i själens dunkla natt. Jesus som gråter vår gråt. Jesus som går in i vår sorg och vår längtan. Som bär våra kors och älskar oss överallt. Jesus, om någon, vet hur ångest känns. I ett Getsemane så ber han fadern att ta denna bägare ifrån honom. Ångest är en av de starkaste känsloyttringar som finns. Det är inte bara en känsla. Det är en rent fysisk upplevelse och fruktansvärt obehagligt. Jesus känner mer än väl till alla mörka och otäcka tankar och känslor som kan gömma sig där i våra själars djup. Det fenomen som med all kraft tycks skilja oss från kärleksbudskapets hopp. Kärleksbudskapets försoning och upprättelse. Det verkar som att det ibland pågår en kamp inuti. En kamp mellan mörker och ljus. Inte så att vi skulle riskera att skada andra. Däremot kan vi skada oss själva. Våra kroppar är den heliga andes tempel. Så från befruktningsögonblicket så bär vi alltså på helig mark. Guds riket inom oss. Och vi får försöka vara rädda om oss själva och våra tempel. Att vi ens är kyrka är ju för att sprida evangeliets glädje. Och förstå att Gud står på vår sida. Trots att vi kan uppleva mörker i våra liv. För att vi ska våga tro på att vi verkligen är Guds älskade utvalda barn. Trots att vi kanske har en inre anklagare som säger att vi är värdelösa. Därför är vi kyrka. För att vi, Guds andes tempel, ska gå ut i världen och dela hoppet med andra. Hoppet om att ljuset finns och att mörkret aldrig kan övervinna det. Så länge det finns en enda liten flämtande låga kvar. Därför. Det verkligt demoniska finns i all ondska vi ser omkring oss i världen. Den stumma demonen i berättelsen påminner om ondskans tystnad. I en demoniserad kultur, ja, där tvingas människor till tystnad och avkrävs blind lydnad för det som sägs.
fake news och blind lydnad. Vi ser det varje dag i media, hur oskyldiga människor styrs med järnhand. De som protesterar fängslas, dödas, oskyldiga lider, och så blir tystnaden ännu tystare och många fler stumma demoner kallas in. Demonin är ofta mycket enkel. Inte sällan pratar den på ett sätt som folk förstår. Tydlighet. Kallar en spade för en spade. Och använder ofta uttryck som markerar en tydlig skillnad mellan ett vi och ett dom. Allt för att stärka den egna gruppen och för att försvaga demokratiska tankegångar. Bygger sitt rike på konspirationsteorier och syndabockar. Inte sällan lutar de sig mot sin religion och tror på fullaste allvar att de handlar på uppdrag av Gud. Då blir jag rädd på riktigt. Vad är det för en värld där maktlystna demoniska strömningar kan hålla ett helt land i sitt grepp? Storma Kapitolium som en lynchmobb, invadera ett demokratiskt grannland, skjuta och kidnappa oskyldiga på en musikfestival eller attackera svältande oskyldiga människor i en matkö. Vi ser demoniska krafter på närmare håll också. Vi ser det i Sverige. När unga vilsna barn tvingas in i gängkriminalitet, tvingas av äldre till bestialiska sprängningar och skjutningar. Det tvånget är ingenting annat än demoniskt. Och inte ett enda av de här barnen föddes onda, men råkade bara bli lätta byten på uppdrag av ondskans hantlangare. Lyckas en människa göra sig fri från den demoniska kulturen, är han eller hon sårbar. Jesus säger ju, när en demon har lämnat en människa drar han omkring i vattenlösa marker. Inte så att det flyger omkring som små spöken i tomma områden i världen. Det Jesus menar är att ondskan frodas i uttorkade miljöer. I miljöer där det inte finns någon näring att hämta. Miljöer utan hopp. Motsatsen till de torra ökenmiljöerna är de näringsrika oaserna. Oaser är rika på källor, och där källor finns hämtar människor och djur kraft och energi. Det verkar som att Jesus menar att demonerna håller till där det inte finns någon näring att hämta. Hos en utsatt människa, utan hopp. Den utsatte löper mycket större risk att hamna i fel sällskap. Ensamhet, fattigdom, utstötthet, det gör en människa skör. Demonerna letar tills de hittar ett hus som står tomt. Där flyttar de in och skapar kaos. En människa utan hopp blir ett sårbart byte. En vilsen människa som inte har några själsliga näringskällor omkring sig kanske då istället tyr sig till en högljudd och tydlig diktator, gängledare eller högerextrema röster. Och då kan det bli farligt på riktigt. Som i berättelsen om David och Goliat, så får vi aldrig ge upp. Vi måste stå på de svaga sida trots att det ser hopplöst ut. Fem släta små stenar och en slunga vann de facto över en storvuxen pansarvagn till krigare i full mundering. De allierade vann andra världskriget över tredje riket. Jesus vann över dödens makt. Där måste vi ha vårt huvudfokus. I hoppet om det goda, om det rättvisa, om medmänskligheten och demokratin. Därför är vi kyrka tillsammans, för att peka mot världens ljus, för att fortsätta bringa ljus och hopp till trasiga människospillror. Våra kroppar, som är Guds andestempel, ska vara bosatta av godhet, skönhet, renhet och sanning. Det är detta som Paulus knäböjande ber oss om i episteltexten.
Ta alltså Gud till föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek så som Kristus har älskat oss. Och utlämna sig själv för vår skull som en gåva till Gud. Otukt och annan orenhet som själviskhet får inte ens vara tal om bland er. Det anstår inte de heliga. Inte heller oanständigt och tanklöst eller lättsinnigt tal. Det passar sig inte. Bara tacksägelse till Gud. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Så skriver Paulus. Vi som är Kristi kropp på jorden får fortsätta gå i Jesu fotspår på vägen till en bättre värld. Trots att vår omvärld rasar av demoniska krafter. Det är inte lätt, men vi går ändå. Vi går för att vi måste. Som ett kristet vasalopp så måste vi staka på mil efter mil. För vi tror på det som är rätt och det som är gott. Bibeltexterna idag har varit utmanande att formulera en predikan till. Men hoppet finns också med. Texterna erbjuder frihet och en plats för Jesus Kristus i varje människas liv. Men också i den mänskliga kulturens liv. Om Jesus, som ju är vägen, sanningen, uppståndelsen och livet, får komma med sin heliga andes kraft. Om vi öppnar upp för hoppet och kärleken, så kan ondskan aldrig vinna, eftersom kärleken är störst av allt. Jag vaknar med ett ryck och hjärtat klappar i varje timmen, i själens dunkla natt. Duger jag? Är jag verkligen älskad trots alla mina mänskliga fel och brister? Trots allt det där jag gjorde? Eller det där viktiga som inte blev gjort? Trots det där jag sa eller inte fick ur mig? Duger jag? Och en röst viskar: ja, du är lika älskad trots dina mänskliga fel och brister. I själens djup så finns den. Guds varma famn som omfamnar all ångest och omsluter med kärlek. Viskar tyst: ja, du är mitt älskade barn och jag finns vid din sida genom livet. I de ljusa stunderna finns jag alldeles nära, och i de mörka, då bär jag dig. Det är mitt löfte till dig. Amen. Kyrie eleison.
Då ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen, och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Varsågoda och sitt. Jag skulle vilja ta tillfället i akt och tacka Birgitta-kören som är på besök hos oss idag. Det har varit fantastiskt att få fira högmässa tillsammans med er. På fredag är ni välkomna hit, då är det internationella kvinnodagen. Och här i domkyrkan så kommer det att bli lite musik, det kommer att bli mingel och en föreläsning med Jenny Karlsson som är sjukhuspräst och doktorand vid Åbo Akademi. Så hon kommer att föreläsa om feministisk teologi. Så det är ni hjärtligt välkomna till på fredag klockan 6. Då sjunger vi psalm 528.
evige allsmäktige Gud. Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du heliga Ande. Var oss nådig. Hjälp oss i för alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himla rymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. Vi arma syndare beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla de som är i nöd och fara, att du feder, kvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Leon och Luna. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. För Tyra Adriana Angeria i en ålder av 92 år, 11 månader och 5 dagar. För Jan Helge Bolsö, 60 år, 3 månader och 14 dagar. Lena Kristina Ed, 65 år, 10 månader och 16 dagar. Erik Gustav Franke, 87 år,
en månad och två dagar. Inger Maria Karlsson, 89 år, 2 månader och 18 dagar. Och för Gustav Magnus Petersson, 70 år, 10 månader och 23 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, vi ber för vårt stift med alla församlingar. Vi ber att ditt ljus ska finnas med i all verksamhet och i alla möten. I Borgårdgemenskapen så ber vi idag särskilt för Engelska kyrkan, för stiftet i Canterbury, för ärkebiskop Justin Welby, för biskop Rose Hudson Wilking. Och vi ber för Irländska kyrkan, för stiftet stiftet i Down och Dromore, för biskop David McClay. Gud, vi ber för din kyrka, för oss alla. Vi ber för alla människor som behöver vår förbön. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herrens mäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan. Hör den bön som vi i vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han gick lidandets och lydnadens väg för att den som tror på honom ska vara räddad från död till liv. Och i sin nattvard ger han oss det yttersta beviset på sin kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv, så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er.
Kom, allt är tillrätt.
Vi har nu fått ta emot vår Herre Jesus Kristus, så han bevarar oss till evigt liv. Amen. Amen. Låt oss tacka och be. Jesus Kristus, tack för att du gav oss detta sakrament som ett bevis på din kärlek och att du gav dig själv åt oss. Vi tackar dig för att du dog och uppstod för oss. Bevara oss i din förlåtelse. I din förlåtelse och frid, nu och alltid. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn. Amen.